Alltså det vet vi inte och varför hon trodde att hon haft ont i ryggen några veckor innan och liksom så här och känt sig allmänt trött bara helt enkelt och det har inte varit mer än så då, och så då har hon gått för behandling på ryggont och sånt där kan man säga och ja, då har hon försökt som hon brukar göra, träna och hålla igång ryggen där, så hon har haft vad jag menar, lång idrottskarriär så får man ju skador efter det. Så att det är inte mer än så. Sen på måndagen alltså, så blev hon allmänt tillståndet så dåligt, riktigt, riktigt dåligt att hon klarade inte knäppt att komma upp. Och då ringde hon ambulansen och så åkte hon in och sen hamnade hon på intensiven omedelbart. Och där blev hon liggande tills hon avled helt enkelt. De hittade då alltså helt enkelt cancer och så hittade en massa metastaser. Så det är det handlar om och kroppen kollapsar till slut och kan inte hålla igång syresättning på lungor och hjärta och sånt där. Som dog på lördag här när vi igår. På lördag morgon eller på lördag? Ja, nej. På vid mellan någonstans, jag kommer inte exakt, men någonstans på 1 eller mellan 12 och 14. Vi var uppe på eftermiddagen, min mamma och jag. Ja, okej. Ja, ni var hos er under hela veckan nu då, eller? Ja, min mamma har varit där, för man fick bara en person där uppe på intensiven som det ligger med infektionsrisk. Så min mamma har varit där varje dag och träffat henne. Ja, okej. Jag har varit i kontakt med henne så att säga bara. Men ni har alltså inte, ni har inte vetat om att hon har haft cancer sedan innan, eller? Nej, nej. Men du vet inte om hon visste det själv? Nej, hon visste inte det förrän på måndag eftermiddag när de hade skannat henne. Nej. Enligt doktorn. Okay. Hur har den senaste tiden varit annars för Linda? Hon är ju lärare fortfarande och jag tycker det är kul att hålla på med ungdomar. Jag har hållit alltid på med det efter sin idrottskarriär. Så att vi träffas ju då och då på födelsedagar kontinuerligt, annars när familjen träffas. Och jag såg att Dian skrev att det var närmaste sörjande var min mamma och jag. Men jag har ju massa barn och det är massa andra runt omkring. Så det är flera som sörjer, men familjen är ju stor. Så att, det är inte bara mamma och jag, men det är väl att jag är väl den som får ta hand om det just nu. Ja. Vill du att vi lägger till det i texten? Ja, jag tycker att det är jättebra för att jag är barn som umgås med Linda mycket. Jag är 30, mina barn är ju 30 år och 31 och de har ju varit med Linda många, många år och haft med henne att göra på alla möjliga sätt. Ja. Så att det är gärna till att det är flera sörjande. Vill du att det ska stå att det är av sin brors barn eller vill du något? Nej, hela familjen, hela släkt och familj och hennes vänner. Hon är väldigt nära vänner. Så jag har ju ringt några vänner och förklarat mig. De är ju jätteledsna. Ja, det förstår man. En av hennes bästa vänner är ju Anne Eva Karlsson, höjdhoppan i Visby där. Hon är ju chockad nu. Ja, okej. Okay. Jag tänkte på det med, det var ju inte länge sedan som rapporterna kom om att Lindas man eller exman hade avlidit också. Är det någonting som ni har pratat om? Nej. Det är ingenting som vi har pratat om på det sättet, nej. Det är väl någonting som Linda fick hantera själv på det sättet. De umgicks ju inte speciellt mycket länge sådär. Så att det, Linda levde ju ett annat liv efter att han försvann efter ett tag. Så det är ingenting som jag vill kommentera. Jag tycker inte man ska skriva om det här. Ja, nej, det förstår jag. Det jag tycker man ska skriva, jag tycker att Linda var, som jag var ju med Linda i sin bästa tid där och hon var ju en väldigt, alltså en, ska jag säga, en ambassadör för kvinnlig idrott. Hon var väldigt noga med att tjejerna kom fram och visade sig på alla möjliga sätt. Hon var ganska tuff i sin, så att säga, gentemot att kvinnliga idrottare var lika mycket värda som manliga idrottare. Det är många som glömmer det. Ja. Ja, absolut. Och att hon var väldigt stor som tjej. Alltså, menar, hon gjorde kvinnlig idrott väldigt stort, men hon hade ju dockor efter sig och grejer och sånt där. Hon umgick sig rätt mycket med de här berömda 56-erna med Björn Borg, Stenmark och Frank Andersson och dem. De har ju träffat då och då och haft middagar. De har alltid träffats förut och träffats och snackat runt och trevligt.